Då ska vi ta tag i invändningsrätt vid löpande skuldebrev. Om man tittar på min lektion i kronologisk ordning här så har ni precis tittat på en lektion om invändningsrätt vid enkla skuldebrev. Och då pratade vi om att invändningsrätt betyder att gäldenären anser sig ha en orsak, en anledning till att inte betala borgenären för en skuld som gäldenären har till borgenären. Det är det som är invändningsrätt, det vill säga giltiga orsaker till att gäldenären inte ska behöva betala borgenären. Och då tittar vi på det nu vad gäller löpande skuldebrev. Och då konstaterar vi att det i stort sett är samma, eller det är samma invändningsrätt gentemot den ursprungliga borgenären, det vill säga B1, om vi kallar borgenärerna för B och B1 som den första borgenären. Vi har alltså inte haft ett gäldenärsbyte till en B2, som vi har pratat om innan också, hur man kan göra det. Utan det är gäldenären som fortfarande ska betala till borgenären, den ursprungliga borgenären B1. Då är det samma invändningsrätt som för vid det enkla skuldebrevet, det vill säga man kan invända mot att skuldebrevet är förfalskat. Jag ska inte behöva betala som gäldenär till borgenären om jag inte har en skuld och min namnteckning på skuldebrevet är förfalskad. Absolut inte. Samma sak vad gäller de här ogiltighetsgrunderna i 28-33 paragrafen i avtalslagen. Återigen, det här kan ni repetera genom att klicka på länken här i mitt presentationsmaterial eller gå till min YouTube-kanal och sen så söker ni där efter avtalsrätt. Och så klickar ni er fram till då den del av den lektionen som heter ogiltiga avtal. Där pratar jag om 28-33 paragraferna. Det kan till exempel vara att jag har blivit hotad. Någon hotar mig med pistol att skriva under ett skuldebrev till exempel. Ja, då är jag inte bunden vid det. Då kan jag då hävda min invändningsrätt som sagt var. På grund av att det löpande skuldebrevet är ju ett avtal och då gäller ju den allmänna avtalslagen precis som för alla andra avtal. Och där har vi då de här ogiltighetsgrunderna. Så detta är exempel på invändningsrätt. Man kan också invända, precis som vid det enkla skuldebrevet, mot att skulden redan är betald. Det vill säga, mot den ursprungliga borgenären så kan man hävda att fast jag har ju faktiskt redan betalt. Problem, återigen det här med bevisbörda. Om man inte har fått tillbaks skuldebrevet när man har slutbetalat sin skuld, då har man ju svårt bevisläge. Samma sak vad gäller om jag har gjort avbetalningar, men det har inte noterats någonstans. Det har inte dokumenterats att jag har gjort avbetalningar. Det finns ingen avbetalningsplan som jag förväntas följa eller så. Då har jag också ett bevisläge som är lite svårt som gäldenär. Men jag kan göra invändningen och såklart om jag lyckas styrka att jag har betalt så slipper jag betala igen. Till den ursprungliga borgenären då. Alltså B1. Däremot så har vi en väsentlig skillnad gentemot invändningsrätten vid enkla skuldebrev och nu när vi tittar på löpande skuldebrev vad gäller vid ett så kallat borgenärsbyte, det vill säga där B1, den ursprungliga borgenären, har överlåtit, till exempel sålt fordran till en ny borgenär, B2 kan vi kalla den. Vi ska titta på en skiss snart på hur det kan se ut. Då har vi helt andra regler här. För då aktualiseras ett supercentralt begrepp som heter godtrosskydd. Det vill säga om den nya borgenären, B2, är i god tro, det vill säga inte har några onda aningar vad gäller att det finns invändningar som gäldenären kan rikta mot B1. Om B2 varken vet eller borde veta att gäldenären kan göra invändningar mot B1. Till exempel, vi tar ett exempel. B2 vet att skulden har tillkommit genom att B1 har på något sätt utövat utpressning, hotat kanske, vi kan säga, gäldenären. Om B2 vet detta, ja, då gäller invändningsrätten också gentemot B2, det vill säga då slipper gäldenären betala även gentemot B2. För B2, den nya borgenären, är inte i god tro. God tro betyder att B2 varken har anledning att veta om
ett visst invändningsförhållande. Eller vet de. Det vill säga, de borde inte veta och de vet inte om att det finns en invändningsmöjlighet för gäldenären. Då är B2, den nya borgenären, i god tro. Och då finns det ett skydd mot invändningsrätten. Och det här framgår av 15 paragrafen, femte stycket i skuldebrevslag. Alltså inte avtalslagen nu, utan skuldebrevslag borde det ju stå här såklart. Och det här, det gäller då under vissa förutsättningar. Det vill säga om skuldebrevet har uppkommit till följd då, alltså kan säga motsats mot de andra invändningsrätterna. Det vill säga 29 till 33 paragrafen, här ser ni att 28, här uppe hade vi ogiltighetsgrunderna 28 till 33 paragrafen. Godtrosskyddet gäller inte för 28 paragrafen. Vi ska titta på det nästa bild här. Men för 29 till 33 paragraferna så gäller godtrosskyddet. Och det här framgår av 15 paragrafen andra stycket. Och det gäller också om den ursprungliga borgenären till exempel inte har betalt ut pengarna, alltså skuldeförhållandet har egentligen aldrig uppstått. Man har skrivit under ett skuldebrev till exempel, fast gäldenären har aldrig fått några pengar. Om B2 inte vet om detta och inte borde känna till detta, det vill säga är i god tro, ja då har vi ett skuldeförhållande mellan G, gäldenären och B2. Trots att B1 aldrig har betalat ut några pengar. Då får ju såklart gäldenären betala till B2 och sen så på något sätt driva en rättslig process mot B1 att få ut sina pengar, såklart. Där framgår 15 paragrafen tredje stycket skuldeförhållande. Och invändningsrätten har man inte heller mot en godtroende B2, det vill säga godtrosskyddet gäller också om skulden är återbetald helt eller delvis. Därför går 15 paragrafen fjärde stycket. Här finns det dock också ett undantag som vi ska se på i nästa slide faktiskt. Men då man kan skissa lite återigen inspiration från kursboken här. Ursprunglig borgenär B1 har vi här. Vi har gäldenären här. Gäldenären lånar pengar av B1. Gäldenären kan göra en giltig invändning gentemot B1. Skuldebrevet överlåts till B2 som är i god tro om att här finns ingen invändning att göra. Det vill säga borgenär 2, den nya borgenären, har ingen anledning att misstänka och vet inte heller om att här finns en giltig invändning. Då är borgenär 2, nya borgenären, i god tro och då gäller invändningsrätten inte längre. Det vill säga gäldenären kan inte rikta samma invändningar mot B2 som gäldenären kunde mot B1. Om B2 är i god tro om de här olika sakerna. Det vill säga varken borde känna till eller känner till att det finns en invändningsgrund på något sätt. Men det finns undantag från godtrosskyddet och det ska vi titta på nu. I vissa fall kan gäldenären göra invändningar, alltså slippa betalningskrav, även mot en godtroende ny borgenär. Det vill säga den nya borgenären känner inte till och borde inte heller känna till att det finns invändningar att göra. Det här kallar vi bestående invändningar, extingibla invändningar. Och det här gäller till exempel om, hade vi, jag sa det förra där, att man har inte en bibehållen invändningsrätt eller bestående invändningsrätt mot att man har betalat del eller hela skulden. Däremot så har man det om det finns en avbetalningsplan. Det vill säga, i skuldebrevet så står det att man ska betala en gång i månaden med ett visst belopp. Och vid det datum som B2 köper fordran av B1 så har det gått ett visst antal sådana månadsslut då man ska ha betalat. Då ska B2 förutsätta att betalningsplanen har följts. Det vill säga
räkna av på skulden så mycket som betalningsplanen säger. Ska man betala 1000 kronor i månaden och det är gått 3 månader, ja, då ska B2 dra av 3000 från skulden. Helt enkelt, man ska förutsätta att en tidigare betalningsplan har följts. Det är alltså ett undantag från huvudregeln som alltså säger att man egentligen inte kan göra invändningar mot att man redan har betalat. Finns det en betalningsplan eller finns det någon annan form av bevis på att gäldenären faktiskt har betalat delar av skulden eller hela till B1, det vill säga borgenären, den ursprungliga borgenären, ja, då ska B2 inte få hela beloppet. Och det här framgår utav 16 § skuldebrevslag. Samma sak, det vill säga man har en bestående invändning även om skuldebrevet är förfalskat, 17 § första stycket. Det vill säga, är det inte min namnteckning som står på skuldebrevet, den är förfalskad, ja då kan jag göra en invändning även gentemot en godtroende borgenär 2, det vill säga borgenären 2 har köpt fordran av B1. Vet inte om att skuldebrevet är förfalskat. Det spelar ingen roll. Jag kan rikta min invändning gentemot B2 i alla fall. Och så hade vi den där 28 §. Ni kommer ihåg förra bilden där så stod det mot den ursprungliga borgenären så kan man göra invändningar med hänvisning bland annat till 28 till 33 § i avtalslag. Det vill säga de olika ogiltighetsgrunderna för ett avtal. Sen så när vi tittade på vilka invändningar man kan göra gentemot en godtroende ny borgenär B2. Då fanns inte 28 § med. 28 § i avtalslagen, det kan ni repetera mer med den specifika lektionen om det. Men jag ska säga redan nu också att det handlar om råntvång. Till exempel, jag har tagit det exemplet tidigare. Någon håller en pistol mot mitt huvud och säger skriv under det här skuldebrevet. Det är råntvång enligt 28 § avtalslag. Och då kan B2 inte hävda att B2 är i god tro. Så har skuldebrevet uppkommit till följd av råntvång, till exempel hot i form av pistolhot eller något annat hot som gör att man känner en fara för ens liv till exempel. Då kan man rikta invändning även mot en godtroende B2, en ny borgenär alltså. Samma sak gäller faktiskt, och det här var lite märkligt att jag inte har tagit upp det som kommer jag på nu. Som en invändningsrätt även gentemot den ursprungliga borgenären. För så är det ju såklart att man kan rikta eller hävda att man inte ska betala. Om det är så att avtalet har uppkommit utan att någon av parterna har haft rättslig handlingsförmåga. Det vill säga, till exempel, en underårig, minderårig, icke myndig person kan ju inte ingå ett skuldebrev. Kan inte ingå ett skuldavtal. Och det betyder också att man inte ska behöva betala i enlighet med skuldebrevet för att det ska aldrig ha kunnat uppkomma. Egentligen så betyder det då att alla prestationer ska återgå, det vill säga har den underåriga gäldenären fått pengar så ska ju de såklart betalas tillbaka till borgenären. Det är inte tal om något annat, men om det finns någonting som gör att man inte kan betala tillbaka det här, ja då kan man helt enkelt invända mot att skuldebrevet uppkommit på en grund som inte är okej för att till exempel gäldenären var minderårig i tillfället när det här ingicks. Såklart ska man, om man har pengarna kvar så ska man ju betala tillbaka dem. Men det här är alltså en möjlig invändningsrätt. Att till exempel gäldenären saknade så kallad rättslig handlingsförmåga. Även det här begreppet rättslig handlingsförmåga pratar jag om i min lektion om allmän avtalsrätt. Som ni alltså hittar på min YouTube-kanal som när ni söker på avtalsrätt. Och då heter nog den delen av lektion om avtalsparter. Avtalsparter heter den där. Så kan ni få lite mer förklarat vad rättslig handlingsförmåga betyder. Ja, och att det då finns en bestående invändning när någon har saknat rättslig handlingsförmåga, det framgår av 17 § andra stycket.
Vi kommer i den här lektionen längre fram prata om dödning och preskription. Och det betyder att dödas, att ett skuldebrev dödas betyder att inte längre det fysiska pappret, skuldebrevet, inte gäller. Eller att en skuld är preskriberad. Det betyder att det visserligen fanns en skuld, men det har gått så lång tid så att den gäller inte längre. Mer om detta som sagt var längre fram. Men detta är också två då invändningsmöjligheter som man kan göra även mot godtroende nyborgenär B2 som har köpt skulden av B1. Och då har vi en skiss som kan se ut så här. Vi har en ursprunglig gäldenär, eller vi har en gäldenär, G, som har lånat pengar av B1 först och främst. Här finns en giltig invändning, något av det vi har pratat om. Till exempel råntvång enligt 28 paragrafen i avtalslag. Skuldebrevet överlåts från B1 till B2 och då ser vi här nu att vi har en bibehållen invändningsrätt. Det vill säga gäldenären kan hävda den här invändningsrätten som gäldenären hade mot B1 även emot B2 eftersom det här är då till exempel råntvång är ett undantag från den annars huvudsakliga regeln att en gäldenär inte kan göra en invändning mot en godtroende B2 som jag pratade om i förra bilden. Kanske jättekomplicerat det här. Jag vet inte. Men som sagt var, vissa saker kan ni ju repetera genom att titta på det här igen. Annars får ni ställa frågor till mig. Repetera också genom att titta på de delarna utav min lektion om avtalsrätten som är aktuella här. Men jag tror att detta var det jag skulle säga om invändningsrätt vid både enkla och nu då löpande skuldebrev.